vänta på han grundaren, han ska visa oss hur det är. Han ska komma 2 minuter så vi får bara vänta. Ja, det är helt... Vi står på buss, vi står på busstoppet. Nej. Mäget för jag tippar i min bok. Ja. Höjt. Varför steg du där då? Jo. Ska vi på hela sidan då? Inte fan hur vi ska och inte ska vara, men det är ju en torskeplats som står. Då står den bara in på den. Snuten ut. Definier! Varför står den här? Vad fan är det problemet? Fantastisk är den där platsen står. Det kan vara mega bra, jag... Nå, vi vill ju leja ut han, han kom på fila och... Ja. Hojte, bete. Det var ju en god... Där har vi en. Vad blir det här typen då? Jets, bete. Ja, hojte! Det. Garantert han. Här kommer det en med hänger. Han hörs ju ut som en hängartyp. Ja, så är det fett då. Se där. Ja, men här får vi fiske, så bara kören. Kören! Sitt inte och kör på några ungar. Är det ja. Det är på den här. Den var här. Jag är på mig. Jag förstör det. Höpti! Jag ser vad den här sträcker. Nu är vi kör på. Stop it for now.